6.24 och jag befinner mig uppe i Dalarna för att delta i en liten fisketävling som vi har kört här. En cup jag och storebrorsan ska iväg och se om vi kan bättra på vår placering. Vi ligger just nu 4 i totalen på den här cupen som kallas för kommunkuppen, som är lite av en tävling för inbördes beundran. Dock väldigt prestigefyllt, så det ska bli jäkligt kul att se om vi kan fiska upp oss lite grann. Ja, vi har lite bilåka framför oss nu, så att häng med, så får vi hoppas att vi får ta några schyssta metersfiskare idag och chansen att fiska upp oss lite och förbättra våran Big Five helt enkelt. Förutsättningarna ser väldigt gäddiga ut idag. Vi har lite krus på vattnet, så det ska bli riktigt skitväder sen. Men vi hoppas väl att det kan bli lite uppehåll åtminstone. Slipper regnet. Blåsten här kan ju bara göra gott egentligen en dag som denna. För er som inte känner igen båten, så fiskar vi med storebrorsans båt idag. Och, vi har varit lite själva på sjön. Vi vet i alla fall om 2, kanske 3 båtar som ska i här. Bara en större båt som inte kom in vid rampen, för det är ganska tajt där. Ja, nu ska vi logga av lite. Kolla om vi hittar lite schyssta strukturer. Hade ju nästan hela den här sjön upploggad innan brorsan varit av med alla sina prylar i en sportfiskestöldvåg som gick över hela Dalarna. Så får vi mappa om. Reka lite snabbt. Första kastet får vi inte ta först klockan 8 och klockan är 7.24 just nu. Så nu kör vi. Där är klockan 8. Dags att fiska. Ja, var det? Ja. Bifrikel pump. Ultra pump. Ultrapump. Den här är inte godkänd. Inte godkänd. Godkänd aldrig. Nej. Håll den. Håll den. Oh. Rätt det. Det är någonting som gör det oroligt. Den här är skitfin. Vad fan har jag fått? En matta. Jävligt. Jävla plastmatta. PB på matta. Får du göra med matta? Eller ska vara jag till det där? Det är kastruller och det... Ja. Cycle pump. Om den är med kanske. Och skitsnäpp. Får du den här till 60 eller? Ja! Det är så! Jag gick över den, jag sa hon i grejerna. Men det är som bicycle. Va? Det är bicycle. Ultrapump igen. Ja, men det känns helt annorlunda. Spår ska du äta! Den är godkänd. Ja, den är ju godkänd. Så inte helvete. Och du fanns ut på trasslar. Man, du... Oj, han har ju tagit på liten än. Jag tyckte det var så lätt i början. Men vi har en sån där igen. Ja. Fan vad trevligt. Ja, det är med. Det är klart det är med. Det hände en grej. Kan. Skitfin abborre. Fin abborre. Ja,
Japp. Liten slutplädering utav dagens så kallade gäddfisketävling. Det slutade med en godkänd, två godkända gäddor. En 80 cm och en 61, och det är inte mycket att hänga i julgranen när man behöver få fem godkända fiskar över 60 cm. Och med tanke på att vi inte ligger så jättebra till i den här kuppen sen innan, så har jag väldigt svårt att tro att vi kan fiska upp oss på de där två fiskarna vi fick idag. Lite kul, jag vet inte om jag fick med det på GoPro, men om jag fick det så klipper jag in det här. Men vi fick faktiskt en 80-fisken tog på en mindre fisk, vilket är lite roligt. Det är inte alltid man får hova en gädda på en gädda, så att säga. Men den hände idag, och det var väldigt länge sedan jag fick en sån gädda, så det var jävligt kul att se. Nej, riktigt trögt fisk idag. Jag misstänker att alla har haft det extremt trögt. Och ja, vi ska sticka bort till rapporteringen nu och kolla lite hur det har gått för de andra. Men jag misstänker som sagt att det har varit riktigt, riktigt trögt. Hoppas kunna återkomma från någon mer fisketävling här framöver. Och kanske då med lite bättre resultat från Lurebox sida också. Ja, då har vi varit på prisutdelningen och kikat lite, och det var inte bara vi som hade haft extremt trögt fiske då. De flesta hade haft det extremt trögt, och det var bara ett team i princip som hade fiskat riktigt bra och hade även största gäddan på 109 cm. Ja, det var extremt tufft idag, men det gör ju att man blir extra sugen på ut och försöka göra det här ännu bättre helt enkelt. Så tack för att ni har fiskat idag. Ledsen att vi inte kunde bjuda på lite mer action, men så här är det. Fiska gädda ibland. Det går inte alltid som man har tänkt sig. Skitfiske!